Alba Nolnillo. Hur ådar? Vilket värde har siffran 3 i talet? Så i A har vi 237. Så vilket värde är den? Det är 10-tal, så värde på den är 30. B. 13 066. Så har vi den trean där är efter 100 så kommer 1000, så har vi 3000 som är värde. Man kan skriva svar också där om ni vill. Oj, varför blev det? Jaha, varför blev det så? Svar, det vet inte jag. Och sen C. 375 000. Så trean där är i 1000, men det är i 100 000. Så vi har 300 000. Svar. D. 83 miljoner. Så vi har 6 nollor, det är en miljon, så vi har 3 miljoner. Jag glömmer hela tiden svar. Så,